först och främst, det är ju ett framtida yrke. Att det finns ju jobb och vi behövs verkligen. Det är stor brist på lärare inom småbarnspedagogik. Utbildningslinjen uppskattas mer och mer. Lärare inom småbarnspedagogik uppskattas mer än vad det kanske gjorde tidigare. Ja, alltså det är ju ett mångsidigt jobb och du får jobba med barn. Och jag menar utbildningen redan, vi har ju mycket praktik. Så det är ju, jag tycker att det nog lönar sig. Om man är intresserad av att jobba med barn och vill ha säkert ett framtida yrke så är det ju ett bra val. Det var jätteroligt att vi har haft så mycket praktiskt här. Att vi har haft dockteater och vi har lagat ansiktsmasker och allt vi har gjort. Men att det är inte bara att läsa och skriva. Förstås är det också en stor del, men att vi också får göra praktiska saker. Att få, liksom, få tips som man riktigt kan använda i framtiden. Man har nog fått en ganska mycket bredare blick på vad det egentligen innebär. Att det är ju inte bara att bygga pussel och klä på och klä av. Och att det finns mycket som ingår i leken och just bara med att pyssla eller klä på sig kan man lära sig stund. Att man faktiskt förstår att man kan ta tillvara det. Man inte bara säger åt barnet att nu ska ni klä på er. Och därmed att man tar vara på den små situationen också och förstår varför man gör saker. Det kan vara något mycket djupare i det, att varför de leker och varför de barn behöver leka just. Att den där teorin finns där för att du ska kunna åt dig själv förklara varför vissa saker händer. Vasa har bra studieliv. Man kan gå lite på vems evenemang som helst oavsett om det är svenskt eller finskt eller vilken förening som ordnar så är man. Att det är en jättestor samhörighet, att det är lite som att alla känner alla och det är inte som någon panik för att tala med någon. Och sen har vi en jättebra klassande här. Det är superroligt. Man kan prata med alla om vad som helst, när som helst. Det känns otroligt bra faktiskt. Och just det här så att det behöver inte bara vara att du behöver jobba med barn. Att kan, du kan som specialisera dig just inom specialpedagogik och just som det här vad du studerar språkbad och att det är som vad du helt, mycket annat helt vad du själv vill inom det här så får du nog det att funka.